I Berlin kan man numera ta sig fram med hjälp av elmoppar som man hyr via mobiltelefonen. Företaget som ligger bakom den här satsningen har över 1000 elmoppar som kostar 3 euro per halvtimme att hyra. Och när flera storstäder nu planerar att förbjuda gamla dieselbilar så tror företaget på deras nya alternativa sätt att ta sig fram. Mich ist auf jeden Fall sicher, dass diese einfache Zweiteilung wie Auto und öffentlicher Nahverkehr, wie es früher war, das wird es nicht mehr geben. Es wird solche Alternativen wie Coop auch weiterhin geben müssen, die einfach auch der Individualität der Bedürfnisse der Menschen im urbanen Raum einfach Rechnung tragen. Och på tal om eldrivna fordon så pågår just nu faktiskt världens största bilmässa i Frankfurt. Där finns vår reporter Jonas Källgren på plats. Jonas, vad är det som man diskuterar där just nu? Ja, även här är det ett stort fokus på eldrivna bilar. Volkswagen, som bland annat äger andra bilmärken, till exempel Audi och Seat och Porsche, har sagt att de kommer satsa 80 miljarder euro under de närmaste 8 åren på att ta fram 80 nya eldrivna bilar. Och det är även något som andra företag också har sagt att de kommer satsa på. Så det är den stora trenden. Den andra stora trenden är självkörande bilar. Man ser en vision i framtiden där bilarna kommer att köra runt oss istället för att vi kör runt bilarna. Och nya tider stundar med andra ord. Vad är det annars för stora nyheter nu under mässan? Den stora stjärnan här på mässan när det gäller bilar är Mercedes MNG Project One som släpptes igår. Det här är en superbil från den tyska biltillverkaren. Den har 1000 hästkrafter, 4 elektriska motorer, en vanlig turbomotor, kan köra 350 km i timmen. Men innan ni där hemma räcker efter telefonen för att beställa en så kan jag göra er lite besvikna. Bilen kostar 25 miljoner euro och är redan slutsåld. Ja, rejält kört för mig då med andra ord. Riktigt dyrt möjligtvis så sjunker priserna på sikt. Tack så länge Jonas för att du var med oss. Nu ska vi rulla vidare.